Ja. Och Basse då. Ungen som stod för musiken idag. Två kalvsko. Jag lyckas komma åt ena kalven här då. Den har skällt i en timme, en och en halv ungefär. Tyvärr fortsatte han med den andra kon och kalven. Och se om det blir ett stånd till eller om man ger sig och kommer tillbaks. Kom, här är han killen! Här är igen! Tjena! Här är han ju! Här är han! Ja, här var han! Åh, vilken duktig kille! Åh, vilken duktig kille! Åh, jag var din älg! Åh, vad du har varit duktig! Åh, och här var din älg! Nu har du varit duktig killen! Duktig. Ja. Duktig ser du. Ja, jag var riktigt duktig.